idag är Calvins drag. Jag är driven men inte kom klar. Alltså jag kan ju smakla ett för dig då. För dig då. Alltså jag får kisen en kort uppdrag. Kan jag komma till en landra. En av oss hade det pinkistar. Jag kan komma till sporten mot dig då. Just dig då. All the girls, the girls, the girls. Alla bönder där gärna. De är så gärna, gärna, gärna. Att man vet vad gärna. Mamma, är de mig kvar runt jävla kickström. Fajal upp runt och kissar som de gumman. Ja, som de gumman. Mitt mig kvar runt jävla kickström. Jag vill mig bagga som dansgumman. Ja, som dansgumman. Kvar runt jävla kickström. Mamma, fantastisk. Jag kvar runt jävla kickström. Och så kring svår och sparkning och jag ser inte till en så lång kurvbra. Det är något jag där i vänstra. Jag är fri och snart slöddrar. Alltså kan det bara falla för dig eller jag är känner att jag genom vårt rumklapp. Jag har ju gått på den här dörra. Jag chassar lättare i min bortfall. Fan jag vet att det är smart att det är små steg eller det steg eller all the girls, the girls, the girls. Alla bönder där gärna. De är så gärna, gärna, gärna. Att man vet vad gärna. Yeah, so